Ska vi bara det har vi. Tack eller inte typ. Oh. Ah, nu ska vi gå ner i talet så vi tar våra luftmadrasser och går. Nu går vi. Kväll, så vi har gått en liten vandring nu ikväll också, hittat lite, eller en grej var. Vill du börja? Har du hittat två grejer? Ja. Men just det ju. Han hittat två grejer, vad hittade jag? Fick ju vara lite snäll, tänka på min syrra där hemma. Så jag köpte en Adidas tröja till mig. Får hoppas att hon tycker om den. Det gör hon. Men det ska hon nog säkert göra. Sen får jag hoppas på det bästa. Sen köpte jag även lite sådana lite linne på. Så jag var gött att gå ut. Så jag tog dit. Yes, och jag köpte också en tröja. En Adidas. Och den ser ut så här. Det är liksom, inte så kan man visa. Det är Adidas och så är det typ blommönster typ. Alltså den är skitbekväm och så ser den ut så på sidan. Och så på ryggen. Och Snygg. Och detta är våran sista video här. För den här, vad ska man säga, videoinspelningar under hela resan. Och det kommer ju komma upp en video på hemresan också, men den kommer inte inkludera här i. Så nu säger vi godnatt och tack för att ni har kollat. Ha det gött. Hej.